Det bästa med badvaktsyrket tycker jag är att det är så varierande arbetsuppgifter. Vi är ju inte bara badvakter utan vi har simskola, vattengymnastik, vi städar och står i receptionen. Så det tycker jag är väldigt kul. Jag tycker det är jätteroligt att vara badvakt för att man får göra massa olika saker. Jag utbildar i vattenlivräddning, jag har simskola, jag träffar massor med människor varje dag. Olika människor med många olika historier. Johanna till Kalle Koms.